Jag känner dig, det är Gris-Nils. Ja, det är Gris-Nils. Hej Gris-Nils. Hej. Stellan Olofsson, mer känd under namnet Gris-Nils, är före detta dansbandsmusiker och han är underhållare nu. Han har han varit sedan 1982, så snart 40 år. Och det är honom jag ringer till här. Heltid är sedan 82. Så du har ganska länge hållit på att åka runt och underhålla. Jag är gammal och. Jag ska erkänna det att jag hade inte hört talas om dig innan jag snubblade på dig i en jakt på en vandringssägen. Men nu har jag ju tittat lite grann på dig på YouTube och sådär, och jag har konstaterat att du är ju superstor. Det finns ju jättemycket klipp på dig när du uppträder framför hundratals människor på liksom stora scener, och att det finns, även de här klippen har ju tiotusentals visningar. Kan du berätta hur en av dina shower brukar gå till? Ja, det, jag kör så det ryker, bara det enda jag gör. Killarna sa det, jag är den största snöpp. Sanne hetsade det en jojomänsan, så grävde han i fickan, fick upp en sköldpadde. Vad fan, sa det, har du sköldpadde i byxorna? Det är inga sköldpadde, sa han, det är flatlus. Om vi ska förstå varför jag pratar med Gris-Nils i telefon idag, då måste vi först ta oss tillbaka över 20 år tillbaka i tiden till Kalifornien i USA. Du tittar på veckans vandringssägen med mig, Jack Werner. Just det, fin jingle va? Den har en som heter Joakim Olsson gjort till mig. Tack snälla Joakim, du är bäst. I alla fall, i Kalifornien så finns det en sajt som heter Snopes.com. Det är lite grann som amerikanska internet Bengt af Klintberg. De jobbar med att avslöja och katalogisera vandringssägner som sprids på nätet. År 2001 upptäcker de en historia som då sprids via mail. Den påstås utspela sig i Mississippi. Den kommer från en tidning som heter Mississippi Star. Och den lyder så här. George Phillips från Meridian, Mississippi skulle gå och lägga sig på övervåningen när hans fru sa att hon hörde ett ljud. Han tittade ner i garaget och såg att det var ett par människor där som höll på att stjäla grejer. Han ringde polisen och de frågade om någon hade gått in i huset eller bara var i garaget, och han sa att de bara var i garaget. Polisen sa då att alla polisbilar var upptagna och rådde honom att låsa alla dörrar, och så skulle de skicka en bil när någon blev ledig. George sa okej då, och så la han på telefonen och så räknade han till 30, och sen ringde han polisen igen. Hej, jag ringde alldeles nyss för att det var folk som stal grejer ur mitt garage, men nu behöver ni inte komma längre för jag sköt dem precis, sa han, och så la han på. Inom några minuter kom 6 polisbilar, 1 SWAT-team, 1 helikopter, 1 brandbil samt 2 ambulanser. De grep tjuvarna på bar gärning. Sen sa en av poliserna till George: jag tyckte du sa att du hade skjutit dem. George svarade då: jag tyckte du sa att ni inte hade några lediga bilar. Den här historien läste Gris-Nils på internet för första gången för ungefär 10 år sedan. Jag började gapskratta när jag läste den. Ja. Nej, men det är ju bara att det var någon som skickade till mig, tror jag. På typ Facebook eller? Ja, jag får ju mycket sånt, vet du. När den spreds i USA, då var det ju alltså runt 2000-2001. Då ringde Snopes till den här tidningen Mississippi Star och frågade: har ni någonsin tryckt en sån här artikel? Och Mississippi Star sa nej. Men ni vet hur det är med vandringssägner. Det är lite skitsamma om de någonsin har hänt. Poängen är att de skulle kunna ha hänt. Och den här historien, den fortsätter spridas. 2007 eller 2008 däromkring börjar den här historien nå Sverige. Och till en början är det i versioner där det är direkt översatt från engelskan, så att de fortfarande handlar om den här George Phillips i Meridian. En jurist i Malmö skickar till exempel in en insändare till Sydsvenskan om hur dålig han tycker polisen är. Och i den här insändaren berättar han just den här historien som om den var sann. Och så trycks den dessutom i tidningen Polishunden, som är utgiven av polisens hundförarförbund. Men sen händer någonting. Någon byter ut namnet George Phillips i Meridian till ett svenskt namn. Det är plötsligt Halvor Karlsson i Antnäs som ringer polisen, som i den här versionen på ett forum som heter matklubben.se. Eller Björn från Hör, som i den här versionen på en blogg. Eller på Facebook, och då för en svensk-irakisk publik, då handlar det plötsligt om Hamza i Hör. Gris-Nils, han fattar tycke för den här historien, och så börjar han dra den på sina framträdanden. Jag berättar om en norrländsk bonde som fick inbrott, och så ringde han polisen och de sa: vi har inga resurser att skicka någon. Nej, sa bonden, så gick det 10 minuter sedan
hävdade han sig på telefonen och ringde. Nu jag sköter den här jävla tjuven. Men, sa polisen, och så började jag på med helikopter och skit. Då kom de. Och så gick polisen in och frågade, varför ljuger du för oss då, ni som började? Här kan man lägga märke till att Grisnils berättar ju den här historien mest som en rolig historia. Alltså poängen är att vi ska garva åt den snarare än att tycka att den är sann. Men den har spritts minst lika mycket som en vandringssägen också. Jag fick tips om den här av en följare som skrev att han hade hört den ifrån sin bror, en 50-årig före detta väktare som bor i Hör själv. Min tipsare sa att hans bror berättade den här historien som en typ av politiskt statement. Och om man tittar på hur den här historien sprids idag på Facebook, då är det mest i grupper där människor är arga över det politiska läget. Folk sitter och är arga där över att polisen är för slappa och att de daltar med kriminella, men att de minsann kommer på nolltid om man bara försvarar sig själv. Då funkar den här historien. Det blir som en mix mellan skämt och vandringssägen, där man åtminstone kan skratta åt det här eländet som man själv tycker finns. Men för Grisnils så är det här mest en rolig historia, och han berättar den alltså under sina framträdanden under en period. Men i hans publik finns en gubbe som blir inspirerad. Mars 2017. I Kalmar får polisen ett telefonsamtal. Det är en 70-åring i orten Gamleby som ringer och säger att han har skjutit en människa. Han har skjutit någon med sitt gevär, den här personen ligger och dör på marken. Polisen skickar 4 patruller, de tar larmet på stort allvar. De skickar poliser ifrån Kalmar, från Oskarshamn, ifrån Västervik. När de kommer fram så visar det sig att gubben bara har hittat på. Han var packad, han hade bjudit in någon men så blev han trött på den snubben och ville bli av med honom. Och så tänkte han, det här vill jag ha polisens hjälp med. Och när polisen frågade, varifrån fick du den här idén? Då svarade han, så här står det i en artikel i Västerviksposten. Han hade lyssnat på en låt av Grisnils där det sägs att polisen bara kommer om man överdriver sin anmälan. Det är ju inte bra reklam för mig i och för sig. Ja, eller så är det tvärtom väldigt bra reklam för dig. Ja, kanske det. Det visar sig alltså att en vandringssägen som har fötts i USA runt millennieskiftet har spritts till svenska, blivit läst utav Grisnils. Grisnils har framfört det på en show. Gubben har hört det och tänkt, bra idé. Tänk vad en liten enkel vandringssägen kan åstadkomma. Har du någon sån historia du brukar berätta som du verkligen hoppas att ingen låter sig inspireras av? Nej, jag vill att han ska inspireras av allt jag berättar. Ja, det blir en röjare vardag då. Ja, det gör du ju det. Aldrig jag mera på kissehörde tar, för det luktar så jävligt av fingrarna. Och skulle jag ta fel och ta hörde bredvid, då luktar det 7 gånger jävligare. Skål! Ha det bra! Grisnils, ladies and gentlemen. Tack för att du har tittat på veckans vandringssägen med mig, Jack Werner. Du får jättegärna dela det här klippet, du får jättegärna prenumerera. Och om du har ett tips på en vandringssägen som du vill att jag ska berätta, snälla skriv den i kommentarsfältet eller skicka den till vandringssagen@kvasbeb.se. Vandringssagen@kvasbeb.se. Tack och hej!